Vill du höra om det senaste som hänt, ta och lyssna på ett avsnitt av Fragment. Halli hallå, välkomna till Fragment avsnitt 2 här. Och just nu sitter vi i ett konferensrum, så om det ekar så är det för att det är ett konferensrum. Ja, vi sitter alltså inte i en låda. Ingen låda idag. En låda hade nog ekat mindre, tror jag. Jag vet inte riktigt hur mycket en låda ekar. Jag har inte suttit i en låda, alltså det beror på det. Alltså, hur stor är det? Är det en sån här Ikea-låda som man får en soffa i, eller är det en... Ja, precis. Det beror helt och hållet på storleken. Liksom. Sitter man i en låda, alltså en bil, ja. Låda, då... Kan det vara en billåda? Det finns en bil som kallas låda. Väldigt populär i Ukraina. Låda? Att den skoda typen? Nej, alltså den kallas för låda. Det heter inte låda, det bara kallas. Jag vet inte vilken sort det är, men jag vet bara att det finns en bil som kallas för låda. Det låter helt sjukt. Ungefär som flygplanet som kallas för tunnan. Men vet du, tunnan, det finns en krog i Stockholm som heter så. Ligger i Gamla stan. Riktigt sunkiga. Det låter fan, inte. Det låter tunnan, inte det är som medeltidskrog. Man kan beställa mjöd istället för bärs. Liksom. Ja, men den har jag hört talas om. Det låter ändå ganska intressant. Nej, kanske av, inte bra, alltså. Men intressant. I alla fall, ursäkta att podcasten kommer lite sent i veckan. Vi har haft sjukdomar och allt möjligt. Så jag vet att det inte är en ursäkt, men jag vet inte riktigt om ni hade föredragit att lyssna på två hostande killar i en podcast. Nej, det har varit jävligt sjukt alltså. Ja. Så då föredrar vi att krya på oss. Vi hade faktiskt tänkt att spela in den här klockan 7 på morgonen för att få en riktigt mysig morgonkänsla. Men det blev ju inte fallet. Nej, så, men, nej det, var, här har ni det var lite mitt fel också. Jag hade lite planer. Eller jag tror att jag fick lite grejer om oss. Så att det var. Så, men nu är klockan 10 här. Yes. När vi spelar in det här. Jag kommer inte säga nu, för ni kommer säkert lyssna på det här ikväll eller i eftermiddag. Någonting. Men, för att veta, det här är alltså 10 på onsdag morgonen, eller vad man ska kalla det, förmiddagen. Så om det har kommit någon nyheter efter det, så är det här anledningen till att vi inte pratar om det. Men vad som har hänt sen vi körde senast. Vi hade ju hela fuskargrejen med dig, som egentligen bara rann ut lite i sanden. Det finns inte så mycket att säga om det mer än att dig blev fuskad. Alltså norska dig, alltså han är spelat i 4Kings, Mim och Catch Gamer. Så de flesta vet säkert vem han är. Han har ju nästan 10 år gammal karriär. Och han blev alltså bannlyst för fusk, som ni säkert vet redan. Och ja, men... han nekar ju såklart. Såklart han, ja. Och sen gick arrangörerna ut och i princip så här skrattade åt honom. Nästan så här, haha, det är ju löjligt att vårt antifusk skulle tro att det var din GUI som gjorde det, bla bla. Så intressant nog så har Dej faktiskt gett ett till uttalande där han rageade lite. Han skrev i uttalandet att så här, ursäkta om jag har skrivit lite hektiskt. Jag blev lätt irriterad när folk kontaktade mig på Facebook, gärda gärda. Förlåt för att jag var en douchebag typ. Sen lite senare i inlägget skriver han så här, jag kommer inte ihåg exakt vad han sa, typ motherfucker och så här fucking shit organization och grejer. Så han keepade inte sitt cool allt för länge. Jag tror ändå att typ så här, när man blir fuskan klaga på sig, och han har kanske inte fuskat nu liksom. Det är det, och det blir en ganska stor nyhet av det, såklart. Vilket alltid blir när någon går ut och säger att någon fuskar liksom, eller någon organisation säger att någon fuskar. Men jag hajar ju inte hela grejen med att, alltså jag tror, jag ska heta det, så tror jag inte att han fuskar alltså. Nej, alltså jag ser ingen anledning. Lika mycket som jag kanske inte tror att Excelos fuskar heller, om man ser det så. Jag tror faktiskt inte han fuskar heller. Men det är... för att det finns inga alltså, konkreta bevis för, vilket gör att hur skulle du kunna övertyga mig om att han fuskar? För att det finns ingen print av vår hack eller där han kör med aimbot eller han kör med eller ens en video tweet, där man kan liksom ha en åsikt. Ja, alltså någonting. Det finns liksom ingenting. Vilket gör att min synpunkt i hela, precis samma sak som dig, det är så här, folk har blivit bandlista för grejer som de inte kan bevisa. Bevis för. Det är som att typ så här, gå in i en rättegång och säga typ att nej, men han dödade den här killen. Ja, han har bevis för. Jo, jag har bevis, men jag vill inte ge bevisen bara. Jo, eller just rättare sagt, om en typ så här, om vad heter det? Alltså juristen, eller ska kalla det, advokaten hade gett det till juryn och till domaren, men inte presenterat det för typ motståndaradvokaten. Ja. Då är det så här också bara, hallå. How can I defend myself? Nej, men så innocent until proven guilty. Det är väl lite den, det mottot man får köra på. Sen förstår jag ju att Dej blev lite upprörd över att både vi och HLT.org skrev om händelsen. Vi skrev ju faktiskt mest om den, vi såg den ju på HLT.org.
Ja. Och tänkte, shit, det här är ju major news, tänkte vi. Sen tänker man inte riktigt så långt som att vilken är den här? Jag hade ju hört talas om 4PL, 4-players-ligan. Mest för att jag har en kompis som spelar i den. Ja, men du spelar själv, du har lite mer koll på sånt. Alltså ja, lite mindre liga, det här är ingen sån här major-liga liksom. Det är ingen sån här, ja, det är en hyfsat bra lag, jag tror typ en faculty är med i den och sånt. Det är ganska mycket tyskar, men i alla fall så jag hade hört talas om den, så jag tänkte så här, den är säkert ganska stor. Men sen kanske när man tänker efter, det är inte riktigt som att ESL bannar någon utan bevis, för ESL är ändå massiva liksom. Utan 4PL har ju inte riktigt den där stjärngrunden för att kunna göra så. Exakt. Så på så sätt förstår jag ju Days frustration över att både vi och HLTV, som ändå har en hel del besökare, skrev om det, så ledes liksom tror folk att han fuskar. Men samtidigt så tror jag att det måste ändå känns ganska bra, i och med att majoriteten av alla kommentarer var liksom, vad är det här för trattorgan som bannar dig liksom. Så han har ju verkligen folket på sin sida. Det måste ändå kännas ganska bra om man ska ta någonting gott av det. Alltså jag tror att precis som du säger, jag tror fortfarande att han känner att han har folket på sin sida. Men jag tror många fattar kanske att det är något som är skumt med den här bannlysningen och liknande. Men vi undersöker lite på ämnet och vi ska kanske träffa det. Ja, det kommer inte bli innan Copenhagen Games tyvärr. Men vi har varit i samtal med dig och han är jättetrevlig och så. Men uppenbarligen lite frustrerad över att han har blivit, enligt sig själv, felaktigt anklagad. Men jag känner ändå lite, på tal om det där, alltså om jag skulle bli felaktigt anklagad för någonting och jag vet att jag inte har gjort det, det skulle ju kännas hemskt. Men samtidigt, om då 95% av alla människor som vet om det står bakom mig, då skulle det ändå kännas nästan som en positiv grej. För då det ökar ju ens självkänsla som fan att veta att man har så mycket folk som backar upp en. Ja. Och det är ju det som Day kanske har upplevt. Och det är kanske därför han har på något sätt sansat sig från den här, ska man säga, ilskan han kände i början. Precis. Så det tror jag ser inte att det är positivt att bli felaktigt anklagad. Men det måste ändå kännas ganska bra, ja, att märka att man har så många bakom sig. Men om vi lämnar det där, det var ju förra veckan. I och för sig, det vi ska prata om nu är också förra veckan. Men det är helgen. Shit. Det var ju Tech Labs Cup. Moskva, i ett köpcentrum i Moskva. Och föga oväntat, NIP vann, obesegrade fortfarande. Det var lite tajta matcher mot Virtus Pro. Ja, det var en tight match där i winner bracket finalen mot Virtus Pro. Och det var ju typ allt. Ja. Det var fortfarande bara fyra dagar där. Jo, precis. Och det är samma fyra lag som kommer åka till Star Series-finalerna. Så det är lite tråkigt, speciellt... Samma turneringen, typ. Jo, Star Series-finalerna. Ja. Och det är lite trist att det bara är dem. För jag har ju märkt en sak, vi kan prata om det senare, vi ska gå igenom, ska säga, nyheterna först. Men just i Moskva då, de spelade ju ett köpcentrum, det blev jättestora förseningar direkt. De skulle spela 7 på morgonen, jag försov mig. Jag tänkte gå upp och täcka det. Så missade jag första matchen, men jag gick upp typ såhär, ja, jag gick upp typ 10:30. Och då hade andra matchen fortfarande inte dragit igång. Den skulle börja 8:00. Så det är det som får mig att bli lite orolig över Copenhagen Games för övrigt. Deras final är schemalagd 11 på kvällen. Så det... Ja, men det kommer, vi få sitta, det kommer ju bli jättesent. Ja, nej, men så det, där har vi en klassiker redan i sig. Men sen att Navi inte på hemmaplan direkt. Det var ju Virtus Pro som hade mer hemmaplan i så fall, i med Fox och Dose är ju från Ryssland. Exakt. Men Navi som har visat sån styrka innan, blev helt överkörda 2 matcher i rad. Och det var ju lite oroväckande när man precis trodde att Navi hade liksom på så pass kort tid ändå kommit ikapp eliten och liksom blivit ett lag up there, så går de och floppar där borta. Och det känns ju, jag väntar med att uttala mig så mycket om dem tills jag har sett någon större turnering, för de var väldigt bra nere i Wien. Men Tech Labs, det var konstig turnering nästan. Ja, men det var typ ett köpcenter, det var ganska mycket folk där, så lite bilder som get right up, så det var ju, alltså det var ju publikstorm i Moskva, eller Moskva liksom. Och jag tror ändå att de verkar uppskatta e-sport där, men det finns inte så mycket e-sport där. Mycket på grund av visumstrulet och allt det här som behöver för att åka in i landet. Oj, sorry, nu slog jag min mobil här med. Men visumstrulet för att åka in i landet, precis samma sak som att det inte är lika mycket turneringar i Kina. Som, alltså om man säger sykredor, du behöver ett visum för att åka in i landet. Du är mycket enklare att arrangera en turnering där, för då slipper du hela strulet med att nu måste det här laget fixa visum och nu måste de här fixa visum och liknande liksom. Och det är ju alltid ett problem.
Om man kollar visumsättet och Moskva är ett av de länderna där de har valt typ så här, där arrangörerna som är, kanske är från Ryssland har valt att arrangera i Ukraina istället för att det finns inga sådana restriktioner. Speciellt där det finns Cybersports Arena också. Precis. Som både är en fantastisk lokal och på ett egentligen bättre ställe rent visummässigt. Ja. Det är lite mer höftat att åka in i Ukraina och åka in i Ryssland. Till exempel MSIB i Ryssland var Ukraina. Ja, precis. Eller Stars i finalen, det är också ryssar, men de kör i Kiev. Ja. Men jag snackade lite med NIP-gänget. Deras resa till Ryssland, jag kände igen mig, för jag har ju varit i Ryssland eller i Moskva på Code 5-finalen 2009. Och det är lite den där känslan av att när man kommer till Ryssland så tror man att man ska dö. Men vi snackar alltså, tar du en taxi så kör de hej vilt. Du har ju varit i Kina, du vet ju vad jag pratar om. För det är lite samma körsätt typ. Det enda du behöver är två ben och två armar, så får du ett körkort i princip, känns det som. Och de kör som idioter, de kör mot trafiken. Och de kör 150 på en 50-väg liksom. Friberg berättade för mig att de hade åkt på vägen hem. Så hade de åkt på en väg med tre filer. Men bilarna körde i fyra. De trängde sig på fyra filer, fast det var bara tre filer. Sen mitt i allt typ stod en bil mitt i vägen och typ en kille bytte däck. Så han hade inte ens kört ner i vägen, utan han bara stod där mitt i, bara hello, I'm changing tire. Alltså jättebisarrt. Och det är lite sånt, och de kör ju inte liksom under speciellt bra förhållanden när det kommer till liksom bilkvalitet eller hastighet. Så de kör i princip, det känns lite som att om de ska bromsa in så kommer däcken fortsätta framåt, men bilen kommer stanna liksom. Däcken bara rullar iväg. Ja, precis. Och bilen bara... Ja, precis. Det är lite obehagligt, och det är kul att jag sitter och skrattar åt det. Ja. Bara för att det är jag vet ju vad de menar, och det är lite obehagligt. Tänker nu om vad där liksom, alltså. Men om vi ska hoppa från event till event, den stora, ska man säga, snackisen nästan hela månadens stora händelse är ju Copenhagen Games. Ja, ja. Som vi pratade om lite tidigare, vi kan förvänta oss långa dagar med många förseningar och många skrotmatcher, just för på grund av att det är så pass, ska man säga, toppskiktet är ju inte hela deltagarlistan. Nej. Utan det är många semiliter och sånt som kommer dit, och även om det är kul att se, det finns ju chans för många skrällar och så kommer det ju bli många 16-3 matcher, 16-5 matcher liksom. Men det jag tycker är ballt är att nu känns det som att NIP har börjat bli lite svagare ändå. Det kommer bli intressant att se dem köra BO1 double elimination bracket, för det är så här, vem som helst kan förlora en karta. Ja. Jag tror inte de kommer torska en BO3. Så jag tror fortfarande att de vinner evenemanget. Men de har ju fortfarande det finns ju fortfarande en möjlighet att de åker ner i lower bracket. Och jag ska prata lite mer om det senare, men varför jag faktiskt nästan hoppas på att NIP inte vinner. Fast det kanske är uppenbart varför, men jag kommer gå in lite mer i detalj på det senare. Men Copenhagen Games i alla fall, och för oss är det ju extremt kul. Vi kommer inte vara på plats, eller Fragbite kommer vara på plats, Xermo Breaker. Men du och jag kommer inte vara på plats. Nej. Utan jag i alla fall kommer befinna mig i en studio i Stockholm för att livesända det. Det är ju kul. Det är ju kul. Fast vi kommer alltså livesända Copenhagen Games 2013. Stockholm. Från Stockholm. Med kända kommentatorer. Vi kan säga kommentatorer kanske. Ja. Så det är Threat och Vuggo. Exakt. Precis, så det kommer bli en livesändning väldigt lik GameGun-livesändningen som blev extremt uppskattad förra året. Där det blir Threat och Vuggo, och sen kanske jag slänger mig in för att avlasta någon och kommentera någon skrotmatch. Jag är inte en jättebra kommentator faktiskt, men faktiskt. Jag tycker du är kass som kommentator. Jag tycker fan inte att du kommenterar någonting. Alltså, jag tycker att det är slöseri, och du borde skriva nyheter istället. Jag skojar bara. Nej, men jag ser att Niven här åker till Danmark nu. Shit, han alltså. Nej, men så det kommer bli jäkligt kul. Och vi har ju den här fantastiska funktionen, instant replay-funktionen kommer vi ha igen. Ja, så det kommer vara, man kommer kunna säga bara den gör det ju faktiskt sevärt. Vi försöker sälja in det lite här, men det är alltså, vi har alltså Threat Vuggo, en fantastisk duo tycker jag. Kanske inte, ska vi säga, det är bra, de är bra på att kommentera. För att de kan mycket om spelet och kollar väldigt övergripande på rundorna, hur de utvecklas och så. Men det jag tycker är så fantastiskt med dem är att de har en sjukt bra kemi mellan varandra. Och Vuggo är en helt tokig liksom. Han är extremt rolig och underhållande. Och Threat är ju så
nästan likadan. Ja. Kanske inte lika extrem. Men vilket gör att det kommer bli många roliga moment runt omkring det. Mycket humor tror jag. Och samtidigt som bra kommentering, bra matcher förhoppningsvis och instant replay och allt möjligt. Så jag tror en snygg studie. Ja. Så det kommer bli riktigt roligt. Jag tror ni kommer ha riktigt kul. Så att ni kan ju bänka framför datorn helgen. Ni behöver inte göra något annat egentligen. Vi börjar sända på fredag. Ja, precis. Ja. Och, så vi kommer inte sända by och... Nej. Eller det, kanske. Vi får kolla upp det lite upp mer. Det, vi ska kolla upp det idag. Men för det är ändå ganska intressanta lag i by och kvalet där. Men jag vet inte riktigt hur det fungerar med... HLTV eller GoTV och sånt där och schemat och hur det hålls. Så vi får kolla på det, men vi kommer i alla fall sända från fredag och lördag med turneringen då. Och jag behöver inte berätta om vilka krigare vi är på, i studion, så vi kommer ju sitta och vakna tills dagen är över. Vi kommer till och med sova i studion tror jag. Det är intressant. Det är ett nytt. Ja, pax för att skeda vuggo. Men så det kommer bli jäkligt kul. Men även intressant varför jag ser fram emot Copenhagen Games mest, nog för att alla kommer vara där typ. Alltså det är ju Navi kommer inte vara där tror jag. Om jag inte minns helt fel. Nej, så kan det vara. Men jag tror alla topplagen är där. Jag tror det här var så jävla kul och sen riktigt sjuk final nu mellan NIP och Very Games typ eller någonting. Tycker du det? Alltså, det är skämt. Det är här, jag menar. Jag tyckte det var fint. Jag hade gärna sett en final mellan typ jag gillar Annexis, alltså britterna okay. Alltså gamla Mouse typ. Jag tycker de är ganska intressanta och alltså jag hade gärna sett en final med två lag som man aldrig sett i en final, typ Fnatic och Annexis eller något sånt, gärna ett lag där man kan heja på det ena. Och jag antar att i det här fallet hade man väl kanske hejat på Fnatic på grund av Moddy som är svensk, man vill gärna att Sverige ska vinna lite, så om NIP nu inte kan vinna, fast det hade ju varit episkt att se NIP i en final mot några som slår NIP. Om NIP ska förlora första gången så är det ändå en final för att göra det mer episkt. Ja, det är sant. Och då kommer det bli glada miner och så. Så det skulle vara intressant. Men ett lag som jag inte riktigt vet vad jag har någonstans som ska åka dit och spela Biok, det är Alchemists. Delpan, Fyrte, Hyvlan, RDL och Sen. Sen i Normannen. Och jag har ingen aning om vad jag har dem. Jag har aldrig sett någon av dem spela CSGO mer än på typ... Jag har sett Hyvlan och Delpan spela lite på stream. Det jag skrev till det. Jag bara, ska du till Copenhagen Games eller? Ja, vadå? När jag skrivit om det. Jag bara, nej vadå? Har vi gjort det? Så du hade missat det? Nej, men alltså jag fattar att vi har skrivit om Delpan och men jag fattar inte att han spelar med dem. Nej, han var ju inte riktigt med i rubriken. Nej, så jag bara, vadå? Jag bara, vadå spelar han? Han bara, ja. Vadå? Vilka spelar med då? Nej, Alchemist. Jag bara, men har vi skrivit om det då? Han bara, ja det har ni. Jag bara, okay. Nej, de har inte gjort det. Så han bara, jo, de har visst gjort det. Avslagt, så jag var dum i huvudet. Jag postade länken. Jag bara, fan. Han bara... Ja, nej men det är laget. Alltså Delpan, det är ingen snack om att han var skillad i 1.6 och Fyrte också. Men speciellt mot slutet var han riktigt vild, alltså i 1.6. Spelade också i Fnatic, det får man inte glömma bort. Det är lätt att glömma bort det, men han spelade ju faktiskt i Fnatic i slutet där. Och sen har vi Hyvlan. RDL har ju uppenbarligen någon form av talang i CSGO. Ja, ja. I och med att han har spelat på toppen. Sen vet jag inte heller. Hyvlan, Delpan och 40 kan ingenting om, just för att det enda jag sett är när de spelar lite CSDM eller Gathers på streams. Så det skulle vara kul att följa det laget. Men de ska köra Biok. Ja, precis. Så det finns ju... Då undrar jag till er lyssnare, ni kan ju faktiskt svara på den frågan. Det finns tre alternativ för Alchemists. Blir succé, mediokert eller flopp? Det är vad jag undrar. Och personligen tror jag på mediokert, tyvärr. Men det känns ju som att de är en mix av spelare som inte riktigt har spelat på större evenemang. Så jag hoppas väl, jag tror att som bäst kommer det bli mediokert, tyvärr. Jag blir jättegärna positivt överraskad. Det skulle vara kul. Det var ju länge sedan man såg en mix vinna någonting. Det är så här, precis. Jag tänker typ Agaton på RZ eller Skolpojkarna och sånt där. Det kan bli kul alltså. Det kan bli riktigt ball. Men den stora frågan är vilka som vinner Copenhagen Games. Det känns ju som att det är NIP. Det känns som att om NIP inte vinner måste vi göra någonting kul. Som då? Vi har sagt det 100 gånger, men vi kommer aldrig på något speciellt på att göra. Hela kaffe i ansiktet. Vad varmt och äckligt. Ja. Nej, vi får hitta på någonting skoj. Ni får gärna tipsa om det också. Jag köpte ju en sån här äppelpäron med smak av fläder idag på ICA. Till frukost. Det var spännande. Ska vi hoppa till SM som var i helgen kanske? Kan vi ha. om du börjar snacka om äppelpäron fläder mer så känns det som att vi har
tömt det här ämnet med Copenhagen Games. Nej, men det har vi faktiskt gjort. Men kortfattat, livesändning, bra matcher, kommer skitkul. Vilka vinner och hur går det för Alchemist? Exakt. Det är våra frågor. Sen har vi ju SM-kvalet. Inte jättespännande, om jag får säga det själv. AVTR mötte ju Team CSGO Lo, eller vad den hette. Som inte ens var laget som kvalade in, tror jag. Utan det var lite mindre kända ansikten. Jag vet inte, jag kan ha det blir allt likadant med på SM, alltså, för det är så här, det är ett lag, och om de vet, om laget vet att det andra laget är bättre, det är så här, då struntar de i det. Då struntar de i att åka. För de, att det är match, är det bra. För mig, ganska okända killar spelade i motståndarlaget. Sen AVTR var ju ändå ett par namn man känner till. Kolla inte ens på. Så vet du, så det vart ju inte helt ensidigt, men ganska ensidigt, så AVTR vann. Och det var, alltså, Starcraft 2 var ju inte mer spännande än det. Nanova drog ju på godståget och bara plogade igenom turneringen och vann. Och det jag tycker var mer intressant var hans intervju med Aftonbladet efteråt, där han sa bland annat att han har hittat ett nytt lag, men han vill inte avslöja det. Och även att han enbart deltar i SM för att slå Thorsain. Och jag, alltså, jag menar, för mig känns det lite mer, alltså, visst, det är liksom kaxigt och det är coolt och att han säger så. Det är liksom, det är bra drama, så att säga. Men inte det negativt för SM om han skapar rubriken, den enda anledningen, alltså den absolut, absolut enda anledningen till att han är med i SM är för att ha möjlighet att få slå Naniwa Thorsain. Nej, jag vill säga Thorsain. Och då, det känns ju som en ganska, ska man säga, kaxig grej mot SM också. För jag tolkade det, det kanske bara jag vet inte vad ni känner eller vad du känner, men det känns som att jag tolkade det som att så här, SM är ingen turnering jag bryr mig om. Egentligen är det. Nej. Det är bara jag vill bara slå för sig. Precis. Och visst, alltså, huvudsaken är att han är med. Ja. Och huvudsaken är att han vill ju vinna. Och med, sen att hans mål är mer att slå Thorsain än att vinna SM, det kanske inte hör så mycket hemma, men det kändes ändå som att det var en liten diss mot SM, som jag ändå tycker är deras Starcraft 2 ska man säga, säsong är ganska bra, alltså det är ju bra prispengar, det är bra spelare i Sverige, de lyfter ju fram svenska spelare. Jag menar, om vi inte hade haft SM, tror jag inte att många hade känt till typ Team Property om de inte var väldigt insatta. Nej. Just för att det här är en möjlighet för Prop gänget att få delta, för de hade inte riktigt synts på internationell nivå, känns det som. Inte alla i alla fall. Och nu är det ju så här, jag vet inte, men som har känt Team Property liksom. Men typ, show nu kanske då. Ja, just det. Men ja, de andra liksom, det är ändå, det finns ju en hel del talang i det där laget uppenbarligen, eftersom de kvalar in till varje SM. De vinner aldrig. Nej, precis, men de är i alla fall topp 8 i Sverige. Vilket ändå, alltså, det finns ju säkert en hel del som spelar Starcraft 2 i Sverige. Alltså, jag vet inte, de vinner ju någonting. Det handlar väl egentligen, så handlar allting om att vinna ju. Alltså, det handlar om att du ska kunna prestera någonting. Och jag menar, deras toppspelare innan har varit Haruna, han har aldrig vunnit någonting. Stort, kvalade in till SM. Kvalade in till SM på GameX, typ, kommer jag ihåg. Tror jag det var. Ja, GameX. Jag tror det. Då var Cytoplasm som kommer in. Jo, Cytoplasm slog Runa i finalen. Just det, så var det. Men i alla fall, de har aldrig kommit någon riktig värld. Alltså, de har aldrig kommit någonstans, vilket gör att, jag vet inte riktigt, alltså, de vinner ju aldrig någonting. De försöker jättemycket, vilket är jättepositivt, och jag står bakom det till 100%, men de kommer aldrig riktigt någon vart. Men det spelar egentligen ingen roll. Jag menar, hur ofta vinner den svenska semiliten i CS någonting? Det är lite det, men som de här, är, men de här är nog sponsorer. Jag menar, det måste ju finnas något liksom incitament för sponsorerna där. De vill synas i lite mer attraktiva kanaler kanske, än att bara synas på Esport SM. Nu har de säkert på flera evenemang, men de kommer liksom aldrig längre på något annat evenemang. Men jag tycker i alla fall om att SM har på något sätt byggt upp en semi-elit. Ja, det är skitbra. För då blir det också så här, om Bobson till exempel, för att ta någon från Prop bara mitt i allt. Jag tror han spelar. Ja, och Hobbe. Just det, jag blandar ihop deras namn, jag vet inte varför. Men om någon av dem till exempel skulle gå och bli liksom massiva internationellt, då känner vi redan till honom. Och kommer ihåg när han var, ska man säga, medioker i toppen, i Sverige-toppen. För att, jag menar inget illa med att säga medioker där, utan det är alltså att de var inte bäst i Sverige. Men tack vare SM så känner man till de här spelarna och kommer på något sätt kunna följa dem uppåt. Mer, när de väl slår igenom. Det är mer bara så här, jag menar, den föreningen, det är ju en förening, Team Property. Mm. Man kan väl lägga alla sina svåra pengar på att typ skicka lag till evenemang ut. Och det funkar egentligen. Det är inte så mycket tillbaka till medlemmar. Nej, kanske inte. Kan man ta en sån tankeställare? Nej, men det är jättepositivt att de gör det här. Men det är väl fortfarande,
De har lite sponsorer, det blir bra för dem liksom. Mm. Men ja, om vi ska hoppa framåt lite. Och det här är lite mindre nyheter, så nu går vi vidare till någon, lite mer valfria diskussionsämnen. Mm. Som om ni inte har förstått upplägget, så är det alltså introduktion där vi snackar strunt. Nyheter där vi snackar strunt om nyheter. Och sen lite diskussionsämnen för att ge våra åsikter och så. Och det första som jag tänker på, det är ju nästa vecka så är det 3, 4, 5 evenemang samtidigt. Ja. Det är alltså, nu är det i och för sig, alltså, om man nu ska jämföra 1.6 och Go så är det 5 stycken. Men det är ju Star Series, det är Mad Catz Birmingham, det är en LAN som är samtidigt som svek upp kvalet. Och sen är det även LAN Bauer och LANorama för 1.6 älskare. Mm. Och det är alltså, det får inte hända, tycker jag. Det känns som att nu har ju Birmingham fått en halvdassig deltagarlista på grund av det. NIP kan inte åka på en LAN. Jag är i och för sig bara glad över det, för då kommer vi få se vilket som är den nästa bästa lagen. Men det känns ändå som att så här, för en LANs skull och för Svenska e-sportcupens skull så vore det jättebra att se världens bästa lag som är svenskt delta i Svenska e-sportcupen. Sen är det Star Series, där kan ju inte alla åka eftersom nu man var tvungen att kvala in. Men på något sätt känns det... Det känns lite crummy att det krockar så mycket. Det känns som att det finns inte tillräckligt mycket ska man säga, kommunikation bland arrangörerna. Och det har ju hänt förut. Ja, men alltså, grejen är, varför skulle en LAN kommunicera med Star Series, och varför skulle Star Series egentligen kommunicera med... Star Series är ganska duktiga på att kommunicera när de märker någonting, men nu var det faktiskt... Star Series har haft sitt LAN-datum ganska klart ett länge tag. Men sen så, det är ju liksom Mad Catz som... Eller, ja, det är väl där den stora kritiken ligger. Ja, det är ju e-sport-tiden som har lagt sitt evenemang samtidigt. Liksom. Det är ju det är deras fel. Det är inte så att Star Series har ploppat upp från ingenstans. Utan då är det tvärtom. Mm. Så det är väl där egentligen skon klämmer, att Birmingham-evenemanget las samtidigt som Star Series. Exakt. Men de kanske inte hade som mål att locka alla de där giganterna, för då kanske blir det mer uppenbart. För just, jag kollade på deltagarlistan, gruppindelningen kom ju igår. Mm. Och jag kollade, och det är jättesvårt att säga vilka som kommer vinna. Vi har ju... Det är intressant också. Fnatic, Anexis, Western Wolves och... Det blir ett krig om tittare också. Tittarsiffror. Mm. Ja, så förhoppningsvis så kan de ju, eftersom Ryssland ligger lite före i tiden, så kanske de inte krockar allt för mycket. Har man tur. För Star Series är ändå bara 4 lag som kanske hinner spela ganska snabbt. Vad är det, 3 timmar skillnad mellan Ukraina och London? 4 tror jag. 4. Om jag inte minns helt fel. Men 3 eller 4 timmar. Ja. Det finns ju möjlighet i alla fall att man kan på något sätt pendla och se båda. Precis. Vilket är bra, antar jag. Men vi har ju ändå, det finns ju en grupp på Facebook som inte används riktigt så flitigt som de hade hoppats, e-sport gangsters. Ja, men det är ju en intern grupp. Men alltså grejen är att jag tror egentligen att kanske arrangörerna måste i sin tur typ prata mer bara. Alltså de kanske ser varandra som konkurrenter, då fine, då kan man lägga sina evenemang på samma datum liksom, och det är väl det får vara så liksom. Mm. Det är så här, vi kan inte göra någonting åt det. Jag menar, det är deras beslut, och jag menar, där fanns faktiskt en öppning att lägga ett annat evenemang som de har gjort på Birmingham, som de tog de här lite sämre lagen. Mm. Och sen så tog sen så hade ju Star Series då, de har ju ändå spelat Star Series hela vägen. Det är klart att de prioriterar Star Series som de har kommit till Star Series. Mm. Så det är ganska uppenbart liksom. Ja, det är ändå en positiv grej, för de flesta som åker till Birmingham, eller många av dem, spelade ju Star Series men misslyckades med att komma till finalerna. Ja. Så det är väl bara positivt för dem att ha någonstans att åka. Så det kanske inte är ett så stort problem ändå. Det är mest för tittarnas skull som det är jobbigt att det krockar. Exakt. Vad vill man se liksom? Och så det är där en LAN också kommer in, att så här, vad vill man kolla på? Mm. Vi kommer ju uppenbarligen kolla på Svenska e-sportcupen. Ja. Och en LAN. Ja, precis. Jag är faktiskt riktigt taggad på en LAN, om jag ska vara helt ärlig. Ja, det är kul. Vi måste boka resan också. Ja, det kommer finnas många där som man känner sedan tidigare, som kanske inte har träffat på länge också. Och dessutom kommer det vara liksom eliten på plats. Vi har mött 11, så du vet. Ja. vi sitter och pressar tiden. Vi har ganska mycket, vi har fullspäckat schema idag. Så det är mer så att vi måste vara transparenta med honom. Mm. Om jag då ska gå vidare till att prata lite fort om vad jag menade med att jag inte vill att NIP ska vinna Copenhagen Games. Mm. Det är för att jag har insett på senare tid, alltså i skuggan av NIP, av deras dominans, döljer sig faktiskt en sjukt bra scen. Alltså CS-scen. Jag tror inte vi har haft så många topplag på flera år.
Om vi kollar, vi har liksom Verigames, EC, Navi, Virtus Pro, Annexist, Western Wolves, Fnatic i Europa liksom. De, alltså, nu missar jag säkert någonting, men alla de kan slå varandra i dagsläget, ja. Känns det som i alla fall. Jag menar, Verigames kanske egentligen borde vara mer dominanta, men de har ju floppat lite på senare tiden och Fnatic har börjat komma upp. Vi får se deras första riktiga test på Copenhagen Games, men det känns som att så här, där, bara där har vi 7 lag som under NIP, vem som helst kan slå vem som helst. Mm. Det är därför jag hoppas lite att alla de 7 tar i fatt NIP, så att det kan bli liksom en spann mellan 8 lag som kan bråka om titeln. På riktigt alltså, så att där vem som helst kan vinna. Mm. Det kan bli jättejämna matcher. För det är det jag vill ha. Det är, vi har bara haft typ så 4 topplag de senaste åren. Det har liksom varit typ Fnatic, Navi, ESC och SK i 1.6 som liksom har bråkat. Sen har det kommit typ lite Moscow 5 och sånt där. Men det känns inte som att den här toppen. Och sen får vi inte glömma USA också. De har ju Quantic och Dynamic som ser lovande ut. Vi får ju se på ECF-finalerna hur de gör, eller hur det går för dem. Men just det, att vi kan äntligen få en liksom massiv topp, ett massivt toppskikt. Ja, det får fan lite lag. Alltså, jag menar, om man kollar League of Legends, du kollar Dota, du kollar andra spelen, så är det fortfarande jävligt lite proffslag. Alltså, det är ett lite intressanta lag. Alltså, jag skulle säga att lagen som är intressanta egentligen, det är NIP, Virtus Pro, AC Gaming och Navi. Men och VO Games då, såklart. Men fortfarande, det är liksom, det är inte som, det är inte som League of Legends. Det är liksom så här, det finns ju ingen scen i Kina eller i Asien. Där finns ingen scen i finns knappt någon scen i USA heller. Mm. Alltså, men jag menar, det är inte, det är fortfarande tråkigt på det sättet, alltså själva CSGO-scenen då. Mm. Jag gillar ju mer alltså Dota och liknande som faktiskt har en bygg, alltså scen där folk faktiskt bryr sig lite mer. Alltså nu var Counter-Strike, alltså Counter-Strike hade ju folk som bryr sig mycket mer back in the days, men nu är det typ så här, nej, NIP vinner ju, fuck it. Mm. Men det är just därför det skulle vara kul. Mm. För då, det kan ju bädda för större intresse kring turneringar och sånt, om man vet att, för det enda folk kollar på nu, det är antingen att se NIP förlora eller NIP utöka sin streak. Så om NIP då skulle förlora och kanske till och med floppa ett evenemang och placera sig halvdant till evenemang, då blir det så här, oj, folk har kommit till fatt dem. Nu, oj, vad många lag vi har som har möjligheten att vinna nu. Ja. Och det är så här, för det blir ju mer intressant för åskådaren. Och det är så därför jag tycker att det vore en positiv grej. Inte för att jag vill liksom NIP något. Jag är glad för deras framgång. Och det är kul för Sverige också att vi liksom, att Sverige dominerar. Men samtidigt så, för scenens bästa. Det var lite kul med något annat också kanske. Mm, precis. Och just om NIP då inte vinner, så är det vem som helst som, alltså då finns det 8 lag som kan vinna liksom. Ja. Så det är väl därför det är positivt, I guess. Ja, jag antar det. Mm. Så jag vet inte riktigt, vi kan ju ta en sista grej, för det har faktiskt kommit ett tips om diskussionsämne från Hasovmeister, som tänkte så här: varför har inte SK ett CSGO-lag? De hade ju ändå ett CS lagat i 1.3 och fram till 1.6. Jag fattar ju varför de inte har ett 1.6-lag. Kan du försöka förklara? Varför ska de ha det? Jag menar, de har League of Legends-laget som är skitstort. Mm. Alltså enormt. Och sen men så har de, ja, och så, nej, jag tror inte han sprack kvar längre. Men de har laget jättestort CS, eller League of Legends-lag. De har MC, StarCraft. Jag antar att bara League of Legends-laget och MC kostar jävligt mycket pengar liksom, i månaden. Mm. Och de har sin hemsida och där, och de har lite andra spel också. Men varför egentligen ska man ha ett CSGO-lag? Varför ska man satsa idag på CSGO? Det finns typ så här inga riktiga riktlinjer för, eller riktiga typ så här bullet points. Varför ska jag satsa på det här spelet? Ja, det är i så fall för att jag själv tycker det är kul och jag skulle vilja ha ett lag i det. Men ur ett företagssammanhang så når du inte ut till så mycket folk liksom. Det är så här, visst CS är stor på ett sätt, men det är fortfarande pisslitet om ni jämför med Dota, League of Legends. Jag skulle säga, varför har SK inte Dota-lag istället? Mm. För jag menar, har ni sett en sändning i Counter-Strike där de har kommit över 10 000 tittare? Ja. Såklart har jag sett det, men på ett tag liksom. Mm. TechLabs Cup hade 7, tror jag, 7, 8. Jag menar, det är så här, det är pisssiffror egentligen. Om ni jämför med typ så här League of Legends, jämför med Dota, kan köra en online-turnering och ha 30 000 tittare.
Och League of Legends har 100,000 tittare liksom, och Starcraft 2 hade väl 100,000 nu på MLG, och man ligger väl i snitt per, på stort evenemang på 30-50. Men det är fortfarande mycket mer än de här pissiga 7-8 som vi har. Jag menar, det kommer ingenstans, för det finns inget riktigt så stort intresse för det. Och det därför ser jag ett mervärde i att vi kan ha ett LoL-lag som är bäst i världen, istället för att kanske ett lag som är bäst i världen. För att det är så här, skillnaden är 90,000 unika tittare emellan liksom. Det är 90,000 fler här om du sätter sponsorlagen på de här tröjorna. Det är nu till, ja, 40,000 mer här om du sätter dem på Dota-tröjorna liksom. Eller ja, liknande. Så att det, ekonomiskt sett så kan jag inte motivera varför de ska ha ett lag. Det är i så fall om nu Alexander Müller då skulle tycka det är kul att ha ett CSGO-lag. Eller kanske att en sponsor vill att de ska ha ett CSGO-lag. Och vill jobba med det. Men annars så ser jag ingen alltså, jättestort värde i det. Alltså, men om vi skulle säga då att SK plockar in ett lag som har alltså massiva profiler, vi snackar typ Nio eller Get Right som har så här extremt många, ja, men då, fans. Då finns det värde i det, för då har ju Get Right kanske 40,000 följare på sin Facebook. Men då tar de in det för, på grund av honom och inte på grund av spelet. Exakt, för då är det Get Right som lyfter allting liksom. Alltså det är han som lyfter själva allt liksom. Ja, värdet. Ja, värdet i laget. Det är samma sak som om man skulle ta in hit en sån coach, som Nippa, det lyfter värdet i laget. Forest lyfter också värdet i laget. Jag menar, för det är stora profiler, men idag så finns det inget värde i någon annan spelare riktigt för att ta in dem i ett lag. Alltså, det är så här, jag skulle inte sponsra ett lag. Jag skulle inte sponsra att jag ska få CSGO-lag. Jag skulle sponsra att de får League of Legends eller Starcraft. De faktiskt är bäst i världen. Liksom. Ja, det är intressant. Det skär ju lite i mitt FPS-hjärta att höra. Men det ligger ju mycket i det. Ja, det är sant. Liksom. Du har ju förmodligen rätt. Och det skulle vara... Jag tycker det skulle vara intressant att se SK igen. Jag förstår inte vilket lag de skulle ta in. Men samtidigt så känns det ju ganska osannolikt att det kommer ske. Ja, jag ser ingen anledning varför det skulle ske. Jag skulle hela se ett Dota-lag liksom. Och då är frågan, för det är ganska intressant fortfarande när du säger det där att det finns ju liksom ingen anledning till att sponsra ett CSGO-lag. Ändå finns det så här 8 lag som har, alltså Fnatic har ett CS-lag till exempel. Ja, men de har ju alltid kört CS. Jo. Men samtidigt, de har ju ett av världens bästa LoL-lag och ett av världens bästa Dota-lag också, så det är så här. Ja, men kostnaderna alltså, man får ju tänka kostnaderna. Folk har skickat lag 5 pers till typ så här, vi säger Ukraina. Det är ju lätt 2000 spänn per skalle på resan, och sen tillkommer hotell på typ så här, 10 000 också. Sen tillkommer typ kanske de har traktament också på resan. Och lön. Och det är så här. Det är så jävla svårt ekonomiskt. Jag menar, om man kontra prispengarna i Starcraft, kontra prispengarna i Counter-Strike, det är så här piss mycket mer. Liksom. Och samma sak i samma sak i Dota och samma sak i LoL. LoL, Dota och Starcraft har ju liksom mycket mer prispengar. Där kanske det lönar sig på ett annat sätt. Ja. Då är frågan så här, just för att ta Fnatic som ett bra exempel då, eftersom de står trogna vid Counter-Strike-titeln. Det känns som att alltså Karn är nog en väldigt stor anledning till att de fortfarande har ett CS-lag. Ja, jag tror också. Men jag menar, Karn är också business liksom. Det är så här. Men han har ju på något sätt, han låter väl inte businesset ta över hela hans hjärta på något sätt. Nej, han har ju förmodligen insisterat att de har kvar ett CS-lag, speciellt när det gick dåligt där, när de bara var danskar. Då fanns det ju så här, då var det ju bara en tidsfråga innan Fnatic skulle släppa CS:GO helt och hållet, kändes det som. Nu har inte jag någon insider info där alls, men och ni ska väl inte ta allt jag säger på för stort allvar, som att jag är någon superkälla, men det kändes inte som att det var lönt för dem alls. Nej, nu måste det bli lönsamt också. Du får tänka så fan, det är inte bara kasta ut pengar, inte välja att hålla på med liksom. Nej. Så det är ju massa pengar som invandrar. Lite obehagligt att höra det från dig faktiskt. Inte just från dig, utan höra det överhuvudtaget. För det betyder ju att kan det vara så liksom att CSGO måste breaka rejält nu. Det breakar aldrig. Det breakar aldrig. Nej, men det måste göra det för att det ska bli lönsamt i längden. Så det kan ju hända att... Jag tror världen måste hjälpa till att pusha för mer. Jag tror typ så här, de har rätt mycket spelare liksom på sig. Alltså pusha sändningar, in-game, pusha med för turnering. Nu vet jag att de har den här, de pushar lite turneringar liksom, in-game också. Men jag tror det krävs mer från dem. Alltså som Starcraft gör, som Riot Games gör. Som Lissade, eller Starcraft. Som Valve gör med Dota. Jag tror att de pushar sjukt bra med Dota liksom. Och jag menar, det krävs någonting som gör att intresset kommer upp. Nu är frågan, är CSGO, en sista fråga, och jag ställer den till dig Pontus, jag ställer den även till ni som lyssnar. Är The International för CSGO svaret? Nej, jag tror inte. Kasta ut mer pengar på någonting kommer inte hjälpa. Det tror inte jag. Nej.
Vad tror ni då, ni som lyssnar? Det, jag skulle gärna vilja se det, alltså det så länge ni kommer bli mänskliga. Kanske temporärt, liksom, det, är så här, det krävs för att få någonting som gör att intresset blir större. Jag tror inte det international gör så att intresset blir större, utan det är typ att de måste... I free to play. Free to play är ju nog större. Ett större anledning att göra det, att det blir större, ja. Mm. Intressant. Men nu har vi snart passat 40 minuter, och det tycker jag är en bra längd för podcasten. Hoppas att ni tyckte det var intressant, och ni får jättegärna svara på våra frågor som vi spritt ut lite här och där. Ja. Vilka vinner Copenhagen Games? Hur kommer det gå för Alchemist i Copenhagen Games? Och hur gör man CSGO större, kan vi lika gärna ställa frågan. Är det free to play, eller är det ett international? Eller vad tror ni kan gynna CS-scenen så att den exploderar och blir lika stor som alla andra MOBA-titlar och RTS-titeln som finns just nu? Så med det sagt, tack för oss. Följ oss på Twitter. Jag heter Rich4Free. Jag heter Pontus med nolla. Pnoltus. Och ni får gärna följa kontorsbloggen. Det är ju vi två som är huvudrollen här i kontorsbloggen också. Så ni får gärna följa kontorsbloggen på Facebook. Det är väl den vi försöker uppdatera så mycket som möjligt. Och sen kommer det komma en kontorsblogg redan imorgon, tror jag. Och vi kommer, om jag inte minns helt fel, kommer vi ha en liten skön gäst där. Vilket kommer bli intressant. Jag tror inte ens Pontus vet vad jag menar. Men han kanske kan räkna ut det. Ni kanske kan räkna ut det. Men vi tackar för oss i alla fall. Och hoppas ni får en fortsatt trevlig vecka. Och vi ses nästa vecka. Ja, glad påsk! Glad påsk, tja!